En ny dag, en ny video. Dag 3. 1, 2, 3. Dag 3. Så vi bor på det här hotellet. Det är inte ett hotell, det är stugor. Det är en stugby. En stugby. Man kan hyra en bungalow. Men man kan även hyra en lägenhet. Och här är vår lägenhet. Här är vår lägenhet. Vi har tvättat lite. Så. En dörrmatta. Här är våra sopor. Och här finns det lite utemöbler. 2 fåtöljer och ett bord. Och en askkopp. Askkopp för de som röker. Så här ser det ut i lägenheten. Det finns ett litet bord. Det här är egentligen en tvättkorg, men man använder det som ett soffbord. En bäddsoffa. En bäddsoffa, en lampa. En tavla på väggen. Lite konst. Ett bord med stolar. Ett litet kök med allt som man behöver. Det finns alltså lite kastruller. Här är det sopor. En spis. En ugn. Här är det ett litet kylskåp med en frys. Frysen är bra när det är varmt. Här finns det bestick, skedar, knivar, gafflar, små skedar och lite barnbestick också, plast. Det finns även köksverktyg, lite annat som behövs. En mikrovågsugn, vattenkokare, brödrost, kaffekokare. Och det finns även tallrikar, muggar, glas. Det finns en liten toalett med dusch. Så här ser det ut. Supertrevligt. Jag älskar den här dörren. Titta vilken dörr. Det är trä. Titta. Helt fantastiskt. Jag älskar den här dörren. En trädörr. Jättefint. Så finns det en liten... Här finns det en tv. Och ett till soffbord. Där står min man. Han väntar. Han gömmer sig för kameran. Och väntar på att jag ska bli klar. Det finns en liten trappa upp. Så jag går upp för trappan. En spegel. En byrå med en lampa. En dubbelsäng. Och ett det är ett sängbord med lampa. Så här ser det ut. Och man kan titta ner på nedervåningen så här. Nu sitter vi i bilen igen. Vi ska åka
426 kilometer. Ja, det är mycket. Ja, det är mycket. Det är kanske 5 timmar. Diana pysslar. Vad gör du? Jag pysslar. Du pysslar med din pysselbok. Ja. Det är din pysselbok. Yes. Jag gjorde så här. Ja, du gjorde så här. Jättefint. Vad gör du? Spela spel. Ja, du spelar spel. Vad gör du nu? Jag ritar. Ja, vad ritar du för något? En träd. Ett träd. En palm. Eller? Är det en palm? Ja. Vi är i Prag. Prag är Tjeckiens huvudstad. Tjeckien. Och människor här pratar tjeckiska. Just nu är vi i ett shoppingcentrum. Det regnar jättemycket ute. Det regnar. Och därför måste vi vara inne. Vi har precis kommit till Prag och kommit in på det här shoppingcentret. Så nu tänker vi titta runt här lite grann och sen äta middag på någon restaurang. Och sen får vi se. Och ja, vi ska stanna här 2 nätter. Vi ska övernatta här 2 gånger. 2 nätter. Och sen åker vi vidare. Men först Prag. Vi ska promenera i Prag. Titta runt och undersöka. Hitta roliga saker. Och det finns ju här, eller hur? Jag kan också säga att många här pratar eller förstår ryska. Många pratar ryska, ukrainska och engelska. Så det är inga problem att prata, kommunicera med folk. Verkligen inte för mig i alla fall. Давай. Чё, это нога. Обалденно. Слушай, тогда без него просто убирай ресторан. Nu har vi ätit på den här restaurangen. Det här är ett kvitto. Vi kan titta på kvittot tillsammans. Restaurangen heter Potrefena Husa. Och vi har betalat 1105,60 tjeckiska kronor. Tjeckiska pengar. Och då är det 50 euro. 480 kronor.
Det var ett bra pris för vår familj. I Sverige skulle vi betala för en liknande middag. Kanske 800-900 kronor. En spårvagn. En spårvagn. Och det här är en tågstation. En tågstation i Prag. Det har slutat regna. Och nu är vi ute på stan. Vi promenerar. Det är varmt. Det är jättevarmt. Men det finns några vattenpölar på asfalten. Kan vi säga. Här. Det är en vattenpöl. Vattenpöl. Vattenpölar. Det är också en pöl. Vattenpölar. Det har regnat riktigt mycket. Det var spöregn. Spöregn. När det regnar jättemycket då säger man att det spöregnar. Det spöregnar. Så det spöregnade här i Prag för en timme sedan. Så var det. Spöregn. Det här är spöregn. Det spöregnar.